1 med det röda täcket har vi Shape of You. Som ägs av Team Ojo, uppförd av Ann Burke och tränas av December i år. Lycka till! I box 2 har vi Chippendale. Som ägs av Anki Sinkonen, uppförd av Ketesh Kennel, tränas av Anki Sinkonen. Box 3 vakant, box 4 vakant, i box 5 med det röd-orangea täcket har vi Sansa som ägs av Malin Månsson. Precis som i fotboll är det bra med hemmaplan. Lycka till Malin och Sansa. I box nummer 6 hittar vi Keops the King som ägs av Thomas Olsson och tränas av Går Haren för nummer 1 Shape of You. Nummer 2 Chippendale, nummer 5 Sansa och nummer 6 Keops the King. Och oj, vilken start. Det är jämnt in i kurvan, väldigt jämnt in i kurvan. Det går bra. Det är nummer 1 Shape of You som tar ledningen, jagad av Keops, av Chippendale. Chippendale och Shape of You ligger sida vid sida, vi får se. Det kan bli en duell in i... Ah, där smiter Chippendale förbi! Chippendale ser ut att vinna! Jagas av Shape of You, men Chippendale får mot seger! Hund nummer 1 och hund nummer 2 är klara till final. Tredje platsen får vi avvakta lite med.